Här på svt.se så kommer vi under veckan att intervjua ledarna för partiernas ungdomsförbund. Och först ut är KDU. Igår så var det Kristdemokraternas dag och partiledaren Göran Hägglund, han stod på scen. Han la fram flera förslag, de ska vi diskutera och vi gör tillsammans med Sara Skyttedal. Välkommen hit. Tack så mycket. Göran Hägglund sa bland annat att han tänker driva på för ett femte jobbskatteavdrag. Hur förvånad är du att han lyfter den frågan? Jag är inte särskilt förvånad och det gläder mig också eftersom vi ser att vi behöver öka utrymmet för privatpersoner och familjer i Sverige. Och det sker ju genom att man faktiskt låter människor få behålla mer av de pengar man har tjänat helt enkelt. Mm. Men samtidigt, är det här rätt prioritering? 12 miljarder kronor, det kan man göra mycket annat för. Vi ser ju att vi har ökat skatteintäkterna genom att trots att vi har infört de fyra tidigare stegen. Jag tror att genom att sänka skatten på arbete så kan man ytterligare uppmuntra människor att arbeta mer. Och på det sättet tror jag att det faktiskt är rätt prioritering. Jag tror också att vi behöver införa ett plattare skattesystem. Och det är viktigt att de som jobbar hårt ska kunna få tillbaka lite av det också. Men du är ju ungdomsordförande och han pratade inte alls om ungdomsarbetslösheten igår. Skulle det inte vara bättre med något riktat förslag så att man kommer åt just ungdomsarbetslösheten? Vi har ju redan gjort ett par åtgärder som partiet står bakom där vi vill fortsätta att ha den här halveringen av arbetsgivaravgiften för personer under 26. Och det tror jag är viktigt. Men Göran Hägglund tog upp ett par andra viktiga områden som också berör unga igår, även om ungdomsarbetslösheten inte var uppe. Nej, men han pratade ju till exempel om händelserna i Husby som ändå berör många unga som bor i de områdena som då hamnar i utsatthet. Och det är också unga personer som har begått de här handlingarna. Mm. Och han talade om viktigt av personligt ansvar. Och det tror jag var ett väldigt viktigt budskap där. De flesta ungdomsförbund säger ju ändå att ungdomsarbetslösheten är den absolut viktigaste frågan. Det är därför jag håller fast lite där. Alltså, nya förslag i den frågan. Skulle du inte vilja se det? Jo, och det handlar ju om skattesänkningar också. Man behöver ju inte göra specifika åtgärder för att lösa specifika problem. Utan även en generell åtgärd som ett ytterligare jobbskatteavdrag kommer komma unga till del, kommer att göra att det uppmuntras att arbeta och skapa fler möjligheter. Så det kommer definitivt komma även oss unga till del. Så jag tycker att det är ett bra förslag även för Sveriges ungdomar. Sen så pratade han också om höjd maxtaxa i förskolan, mindre barngrupper i målet. Vad tycker du om det förslaget? Jag tycker det är ett väldigt viktigt förslag. Från vänstersidan så pratar man om att man måste öka lärartätheten inom alla målgrupper i skolan. Och det låter ju väldigt bra, men jag tycker att det är en viktig prioritering att lägga fokus på de allra minsta barnen där man har behov av en tydlig nära anknytning. Och därför så tror jag att det är en rätt prioritering och väldigt bra budskap gentemot Sveriges barnfamiljer som jag tror har alldeles för få försvarare idag. Du är inte rädd att de tänker höjda? Ja, det kostar för mycket helt enkelt för dem. Det är för dyrt för de barnfamiljerna. Det förslaget handlar ju om ökad maxtaxa, så det handlar om de människor som tjänar mest ska kunna betala lite mer för att få ut en service. Jag tror att de flesta väljer att få ut högre kvalitet och kunna betala en eller 200 lappar mer varje månad. Ni brukar ju prata om vårdnadsbidraget, nu gäller det förskolan. Vad säger det om er inställning till förskolan? Jag tror att det här är ett led i ytterligare ett större budskap där vi ser att vi måste ha flera varianter inom barnomsorgen. Förskolan är ett, men vi kristdemokrater ser ju inte att det är det enda. Det var väl mer som ett specifikt utspel. Men förskolan är också viktig? Den är också viktig, men jag tycker ju att vi behöver mer flexibilitet. Vi vill ju ha ett fullständigt flexibelt system med barnomsorgspeng där man kan ta pengarna själv eller ge dem till en nära släkting eller lösa det genom delat föräldraransvar mellan olika familjer. Jag tycker att vi borde kunna se till ytterligare alternativ, men det är klart att förskolan måste finnas kvar som ett av dessa. Vad saknade du i talet igår? Han gick in, som jag sa, på det här med personligt ansvar kopplat till Husbykavallerna. Men däremot så tycker jag att det skulle kunna kommit lite mer konkreta förslag när det gäller kriminalitet och lag och ordning. Vad tänker du på då? Till exempel så tycker jag att vi borde kunna tala mer om brottsofferperspektivet och hur det saknas i kanske framförallt svensk straffmätning. Vi har ju föreslagit att man ska kunna
när man ska ta bort flera av de här rabatterna som man har idag, så har du ju mängdrabatter. Ta 3, betala för 2 när du begår ett brott. Man har också rabatter om man anmäler sent. Det är sent som, de här rabatterna. Och jag tycker det är helt fel perspektiv. Om man till exempel anmäler sent som brottsoffer, så kan brottslingen få straffrabatt för det. Eller om man skadar sig när man begår ett brott, får man också straffrabatt. Det är helt fel perspektiv. Man tar brottslingens sida i alla lägen. Du är uppvuxen i ett miljonprogram i en Stockholms förort söder om Stockholm, och de här frågorna engagerar dig. Varför tror du inte att Göran Hägglund tog upp dem? Ja, han tog ju som sagt upp dem, men det kommer inte till konkreta förslag. Nej, det du och det saknar ju. Och jag tycker att det är upp till bevis nu för partiet. Det var många tydliga besked igår, men vi behöver också fortsätta på det här spåret. För vårt parti ligger inte så jätteglädjande i siffrorna. För mig så handlar det om att ha politiskt mod och våga bryta från den tendens som de andra partierna har. Det är ju faktiskt så att de flesta andra kör på vänsterflummet i de här frågorna. Men tycker du att han gör det för lite? Är han inte tillräckligt tydlig? Han har ju börjat, men det handlar om att fortsätta på det spår som var igår. Igår så var han tydlig och sa tydligt nej till kvotering, att vi tog upp frågan om NATO mot EU-centralism. Jättebra tydliga besked, men vi behöver mer av det, mer som är i riktning med partiets nya strategi. Och jag tycker att det var glädjande igår, men jag skulle kunna önska mig lite mer. Mm. Som du säger, KD fortsätter balansera på 4% spärren, och ni försöker nu prata om lite andra områden. Förra veckan lanserade ni skolförslag, mer läsning, man ska läsa klassiker, och i våras satsade ni på en kampanj också. Vad skiljer ert skolbudskap från andra i alliansen? Det är inte så jättetydligt. Nej, men det blev ju lite tydligare nu. Jag tror att det är viktigt också att prata om skolan, som också vid sidan om ungdomsarbetslösheten är kanske den viktigaste utmaningen för Sveriges unga. Och partiet har ju nu lagt förslag som skiljer ut sig lite, där man pratar men om bildning. På vilket sätt skiljer de ut sig? Kan det vara konkret där? Precis. Vi pratar ju om bildning. På de flesta andra låter det lite som att all kunskap är lika bra, men jag tycker det är viktigt att poängtera att det är viktigt att unga får lära sig och ta del av det kulturarv som vi är del av. Och idag så får man inte det tillräcklig utsträckning, och därför så tror jag att en sån här klassikerlista skulle kunna vara ett väldigt bra förslag i den inriktningen. Det är definitionen på bildning, filmer och böcker och så vidare, menar du? Absolut inte bara det, men det handlar ju om att ha någon form av grund där man... Det är också ett sätt att integrera nya människor i samhället, att visa vad som faktiskt är en del av det svenska kulturarvet. Att det finns vissa böcker, vissa filmer, vissa klassiker som faktiskt är skapat en del av den kultur som vi är i ett större sammanhang också. Men alltså, tror du inte att lärarna idag ser till att barnen läser klassiska böcker? Det ingår väl i skolan? Lärarna klarar inte dem av det? Min uppfattning är att det är ganska varierande tyvärr. Jag tror att många tar ett väldigt stort ansvar och försöker verkligen att göra så att man blir ett led i ett större sammanhang. Men tyvärr så har jag hört många unga som helt får välja fritt vad man vill läsa, vilket säkert är bra, för man då uppmuntrar att ta eget initiativ, men där det inte finns en röd tråd i det hela, och det tycker jag saknas, och därför så kan det nog hjälpa många lärare också med en sån här lista. Mm. Men en slogan som ni har, det är att lärarna ska undervisa. Vilka partier håller inte med om lärarna ska undervisa? Alltså, är det tillräckligt tydligt? Det är väl inte tydligt gentemot de andra, men det är ju inte så många som har gjort någonting åt det. För vi ser ju att lärarna tyvärr har alldeles för många andra uppgifter än att undervisa eleverna. Sitter på mycket administration, har mycket andra tunga uppdrag, och vi måste kunna ge dem andningsutrymme att fokusera på sitt huvuduppdrag. Jag tänkte avrunda med att fråga lite grann hur det är att vara ungdomsförbundsordförande. Du har varit 2 månader på din post. Vad är det svåraste? Svåraste är att ta intervjuer med SVT. Nej. Det tror faktiskt inte jag. Vad kan det vara? Det handlar ju om att faktiskt kunna stötta partiet och pusha partiet i det här läget som man befinner sig i. Jag känner stort allvar inför de siffror som vi har. Men jag känner också en förhoppning, för att nu har ändå Göran Hägglund visat på att man börjat rätt håll. Men det handlar om mig som ungdomsförbundsordförande också att kunna lägga på, för att nästa år är det val, och då gäller det. Det är upp till bevis nu. Vad kan du göra då? Jag kan vara tydlig i frågor och visa på hur man faktiskt kan konkretisera de visioner som partiet säger sig ha. Just nu så saknas ju de här konkreta förslagen, har
det ju hänt tidigare. Jag kan ge lite råd sådär. Ja, precis. Och man ser ju också att partiet faktiskt har tagit an nya frågor som vi KDU har drivit sedan länge. Till exempel när det gäller EU-politiken och att svänga av från den motorväg mot en europeisk superstat som vi ser som det huvudsakliga alternativet i Europa. Det har vi KDU pratat om i flera år och nu börjar partiet också ta ställning. Så jag tror att vi KDU kan uppmuntra och uppmana partiet på många områden. Vad hoppas du ta med dig här från Almedalen? Jag hoppas att Göran Hägglund kommer att skilja ut sig som en av de bättre talarna under veckan. Och för egen del så hoppas jag träffat ännu mer intressanta människor och deltagit i många roliga debatter. Mm. Tack så mycket, Sara Skyttedal, för att du kom hit.